Välkomna till Surfers videopod nummer 2. Nu har vi laddat våtdräktsavdelningen här på Surfers. Vårens dräkter, skor, handskar, huvor finns hemma. När du köper en dräkt just nu skulle jag rekommendera en 5-3. Den är bäst från vår till sen höst. Den mest allround dräkten passar svenska sommaren perfekt. Vi har ett stort sortiment från 1400 kronor uppåt. Det du betalar för egentligen på våran 1400 kronor dräkt har täta sömmar och limmar och jättebra och varm, men de dyra dräkterna har en bättre elasticitet i armar, underkropp och annat. Vi har dräkter med chest zip, back zip och även den nya dräkten helt utan dragkedja, zip free från Rip Curl. Har blivit omtyckt av vågsurfare, sitter som ju är att man kliver i här uppifrån. Kom in till oss i helgen så hjälper vi att hitta en ny våtdräkt för säsongen.